Hur effektiva är de finanspolitiska stimulanserna som regeringen brukar bjuda på under valår och borde valfläsk avskaffas? Ja, det ska vi prata om nu med Pernilla Johansson som är analytiker på Swedbank. Välkommen! Tack så mycket. Ja, regeringen har ju ett reformutrymme på 80 miljarder inför i år. Till att börja med, vad är reformutrymme? Ja, men det är ju det utrymme som egentligen uppstår i budgeten eller uppstår i offentliga finanser därför att ofta växer inkomsterna snabbare än utgifterna. Och sen beror det också på vilket ekonomiskt eller vilket konjunkturläge vi befinner oss i och också då hur man gör bedömningen att hur mycket pengar det finns för reformer givet det finanspolitiska ramverket. Så det är en ganska komplicerad del och man kan hamna i lite olika bedömningar av det här reformutrymmet. Är reformutrymmet normalt sett större under valår? Ja, men det är det vi har tittat på nu. Vi har sammanställt hur har det egentligen sett ut de senaste 25 åren. Vad gör regeringen för bedömning av det här reformutrymmet? Och då har vi tittat över de här 25 åren. Och det vi kan se då är att var fjärde år i samband med valår så är det här utrymmet större. Och hur mycket större ungefär? Ja, vi har då försökt räkna på det här och också ta hänsyn till konjunkturen. För det skulle ju kunna vara så att konjunkturen är mycket sämre var fjärde år och det är därför man behöver göra bedömningen att reformutrymmet är större. Men när vi även tar hänsyn till sådana faktorer så kan vi se att var fjärde år, valår, så är det här reformutrymmet ungefär 0,4% av BNP större. Och det är ju, hur mycket är det då? Men om man skulle omsätta det då inför nästa år när regeringen har sagt att reformutrymmet är 80 miljarder så kan man säga då att det här valfläsket, om man nu vill kalla det så, motsvarar då 25 miljarder. Och hur står sig 2026 års budget i detta hänseende jämfört med tidigare år tycker du? Jag skulle säga att det är en typisk valbudget. Den är uppenbart mer omfattande än förra året till exempel, eller det här året då. Och också om man tittar på de åtgärderna som införs så kan man ändå se att om vi nu räknar med att den här valårseffekten är ungefär 25 miljarder. Tittar man på till exempel den sänkta matmomsen, tillfälliga sänkta arbetsgivaravgifter för unga, ja, då kommer man nästan upp i de där 25 miljarderna. Och, så att en typisk valbudget skulle jag säga att det är. Och precis det som du nämner här, bland annat matmomsen och liknande sänkningar, det är ju tänkt att gälla från nästa år. Samtidigt så menar ju ekonomer att ekonomin borde ha kommit på fötter då, så då kan man ju fråga sig, är det här rätt timingmässigt? Ja, och där kommer man väl egentligen tillbaka till en mer grundläggande fråga. Hur mycket ska man egentligen bedriva stabiliseringspolitik med finanspolitiken? Och ett bekymmer där är ju att det är väldigt svårt att hitta rätt timing. Som du är inne på, och särskilt om man tänker matmomsen och de här sänkta arbetsgivaravgifterna. De börjar ju inte gälla förrän den 1 april nästa år. Och vid det laget är vår bedömning och många andras bedömning att då har ekonomin tagit fart igen. Och därmed blir det ju en ganska dålig timing på det. Så att finanspolitiken kanske snarare ska titta lite längre fram och fokusera mindre på stabiliseringspolitik skulle jag säga. Och om vi rundar av alltihop, borde valfläsk avskaffas? Svårt att se hur det där skulle göras. Men det vore ju, som vi var inne på här innan, tycker jag väldigt bra om man istället kunde ha lite mer långsiktiga perspektiv på den ekonomiska politiken. Tack Pernilla Johansson.